Människan förmågan att skapa tillsammans med honom. Och då är sexualiteten en viktig förmåga människan har. Det är något otroligt stort. Att vi av de gåvor vi har fått så att säga, kan frambringa ett liv. Det är en hisnande tanke. Det är du och jag som är för alltid. För alltid, och vi har valt varandra, men vi behöver inte göra det själva och vi behöver inte bära varandra. De lovar varandra tågen hit att vara tillsammans under hela sitt liv i motgång och medgång, sjukdom och hälsa, och att ära och älska varandra så länge de lever. Och det utgör sakramentet. Det finns jättefina par där ute som man ser och tänker, ja, men det här är någonting jag vill uppnå, det här är målet och det här är så det ska vara. Det här är så liksom Gud tänkte när han skapade man och kvinna. Att man ska älska varandra. Man ska liksom, ja, men vara en vittnesbörd för Guds kärlek. I den ömsesidiga kärleken som man och kvinna har för varandra, då blir Kristi kärlek till kyrkan synlig. Och det är något oerhört vackert. Något väldigt stort. Ett stort mysterium, som Paulus säger i Efesierbrevet. Och det är det själva verket. Om vi tänker på oss människor, vi känner oss ibland som lite otillräckliga, bräckliga, och kärleken kanske går lite upp och ner. Och ändå säger jag, nej, ni som har gift er, ni representerar och förmedlar Kristi kärlek till människorna. Alltså, vi kan ta slut på något sätt, vi kan vara utmattade och trötta och så, men Gud tar aldrig slut. Gud är alltid en källa att ösa. Men jag tror att när man gifter sig så är liksom glädjen över äktenskapet, den finns där, men vad gör man efter 5 år eller efter 10 år? Och då är det hopp, ja, men vi är inte ensamma. Eller precis. Det här att kyrkan ser äktenskapet som ett sakrament är ju liksom helt avgörande. Det är det, och det kanske inte är uppenbart i början, men jag tänker man skulle kunna närma sig det som att, men vi två vuxna människor som älskar varandra, och så säger vi det till varandra, och då har vi någonting starkt oss emellan, men här, hur ska man orka hela livet? Jag tror att det var någon präst som sa innan vi gifte oss att, men du vet, en pall sådär som har, om en pall bara har 2 ben, alltså herr och fru, då välter den, men om man har med Gud, då har du 3 ben och då står den faktiskt väldigt stadigt. Man kan inte vara allt för varandra. Nej, just det. Utan Gud finns där och kan vara allt för oss och kan liksom ösa ur. För att han är den oändliga källan. Det är inte bara en teknisk grej, alltså man organiserar samlevnaden. Det är inte bara en laglig sak. Det måste finnas vissa former för att man och kvinna kan bilda familj. Utan det är en i högsta grad andlig verklighet som tillför så otroligt mycket för oss människor. När 2 slår sig samman i äktenskapet, då är det inte bara en summering av 2. Det nya är vi. Det är en ny verklighet. Som alltid när ett par blir 1, då är det inte bara hon och han. Det är ett vi som uppstår. När jag vet att du månar om din relation med Gud, det är liksom någonting som stärker mig också. Och det här, vi har ju pratat mycket om det här, att man turas om att dra, och inte då som att dra och
gå sin väg, utan att man är den som drar hela lasset, för det måste man turas om, för man orkar olika mycket och sådär. Men att det, då får man den styrkan, för man är jag inte tänker ensam. Bara gammaldags ordet, men förbund, men vad är det för någonting? Men det är ju det, vi två individer, för att vi blir ett, och det finns inte jättestarkt i det. Kan jag tänka mig ha barn med den här människan? Eller kan jag tänka mig åldras med den här människan? När jag inte längre är så pigg eller vacker eller vad det nu är, och första åkommor infinner sig, eller jag blir lite svagare. Vill jag ändå leva ihop med den här människan? Och om man då hittar någon som man säger, men visst, det är inte prinsen, men jag söker inte en prins. Jag söker en människa jag kan leva med. Då kan jag gå till en präst och säga, kan du vägleda oss till äktenskapet? Och om man har fattat det här beslutet, vi vill gifta oss, då kan man nog, ska man nog gå så tidigt som möjligt till en präst, eftersom man kan förbereda sig mycket noga på det här steget. Och då kan en präst hjälpa en att komma underfund med den specifika kallelse man har, med styrkor och svagheter som finns, med andliga tips hur man också växer andligt tillsammans och lever ett liv som ett kristet par. Och vid sidan av det här innehållsmässiga, vad det betyder att leva i ett sakramentalt äktenskap, finns det också en del formella saker man gör. Alltså man fyller i en vigselblankett, prästen granskar en på något sätt, alltså stöttar man det som kyrkan uppfattar med äktenskapet, eller omfamnar man det här idealet till fullo? Det är prästens uppgift att komma underfund med det. Alltså vilka villkor ingår i äktenskapet, eller vad lovar paret varandra? Då är det så att man gifter sig med bara en. Och kärleken ska vara exklusiv. Alltså exklusiv i ordets egentliga bemärkelse. Jag ska inte ha fler älskarinnor, utan nej, jag ska hänge mig bara åt en enda kvinna, en enda man. Ja. Alltså kärleken är exklusiv. En. Sen hela mitt liv, det vill säga att de äkta makarna är bundna så länge en av parterna lever. Genom döden då upplöses äktenskapsbandet. Då är man fri att gifta sig igen om man vill. Paret ska vara öppet för barn. Det vill säga det ska vara en gemenskap som just öppnar sig för det livet det självt har tagit emot. Man ska ge vidare det liv till nästa generation. Och äktenskapet finns också till för att paret kan växa tillsammans, mänskligt och andligt. Äktenskapet har Kristus välsignat. Det hörde vi i det första han gjorde i sitt offentliga liv. Det var att närvara vid ett bröllop. Och genom hans närvaro så lyfter han äktenskapet till en helig.
Två personer blir en person. Och det Jesus själv sa det. Sen de får Guds hjälp. Det är inte lätt att man lever med en person hela sitt liv. Det är inte lätt. Men de får Guds välsignelse att de fortsätter. Vi har varit gifta i 26 år. Det är ju rysligt länge. Det är många delar tycker jag. Det är många delar. Att vilja och kunna vara tillsammans hela livet. Jag menar att dela vardag. Och det är ju att vara intresserad. Aldrig ta den andra för givet. Att det här att liksom folk börjar behandla varandra som jag vet vad. Du får stå ut med vad som helst för du är gift med mig. Det går ju inte. Det betyder inte att inte jag ska kunna vara bekväm med dig. Men det skulle aldrig falla mig in att kalla dig för saker. Eller förvänta mig saker av dig som är orimliga för att det, eller som nej, men det kan jag inte göra. Det blir ju jättekonstigt för det bryter ju ner. Vi vill ju hela tiden tänka efter att vi ska bygga upp. Och det här att också att ha faktiskt fokus på de här små sakerna. Mm. Att man faktiskt fortsätter att alltid säga tack och uppskatta. Mm. Alltså det, jag tror helt ärligt att det är de här små grejerna som har gjort det. För att, och det här är som du sa att man delar, för att det finns ju få gånger som jag känner mig så uppskattad som om du kommer till mig och dels kanske vill berätta någonting du har tänkt, du har läst någonting med ditt jobb, vad tycker du om det här, då känner jag mig delaktig och det är ju en underbar känsla. Sakramenten verkar av sig själva, som vi säger, eftersom det är Gud själv som handlar genom dem. Och det är hans löfte som gäller och det är inte beroende av vad vi människor tycker och tänker om saken. Därför åstadkommer de betecknar. Alltså om vi tar Eucharistin en gång till. När vi säger i Jesu namn, detta är min kropp, detta är mitt blod. Då sker det. Oavsett om de som är med i kyrkan tror på det eller ej. Det är oberoende av deras tro och uppfattningar. Men Kristus står för det, så att säga. Han gör det verkligt och äkta. Och det är samma sak med äktenskapet. I det fallet är det dock inte prästen som har den förmedlande rollen, utan det är paret självt. Situationen då laglärda konfronterar honom med frågan om man får utfärda ett skilsmässobrev till sin hustru och sen gifta sig med den nu. Och då säger Jesus nej. Och ni gör det bara eftersom ni är så hårt nackade och har ett förstelnat hjärta. Och det här var ju rent religionshistoriskt sett ett framsteg. Alltså enligt den mosaiska lagen kunde mannen utfärda ett skilsmässobrev och sen var kvinnan avskedad. Det gick inte omvänt. Jesus säger nej. I början var det inte så, utan både mannen och kvinnan lämnar sina respektive hem. De grundar något eget nytt och blir ett kött, som det heter i första Moseboken. Och det tog den här skapelserelaterade tanken, den tog Jesus upp för att motivera att man inte får utfärda helt enkelt skilsmässobrev, utan man blir ett och ska förbli ett. Och om ett av villkoren inte är uppfyllt, då säger kyrkan då blir det inget sakrament, alltså inte så som kyrkan definierar äktenskapets sakrament, eftersom det fattas någonting i det här sakramentet som är väsentligt. Om någon till exempel utesluter barn, då är det ogiltigt. Man utesluter en väsentlig del som kyrkan definierar som tillhörande äktenskapet.
om någon säger ja, okej, jag gifter mig med den här kvinnan, men jag ska ha ändå min väninna vid sidan av. Ogiltigt. Han lovar inte, alltså han lovar kanske med sina läppar, men inte i hjärtat, att han vill förbli trogen den här enda kvinnan. Och så vidare. Och om kyrkan då, det är lite konstigt att tala om skilsmässa när man talar om äktenskapet. Alltså om, ja. Men när kyrkan fastslår det här äktenskapet är ogiltigt, då vill man säga de villkor som konstituerar, som utgör ett äktenskap, var inte givna. Det vill säga de har strängt taget inte varit gifta kyrkligt. Inte i ett sakramentalt äktenskap i alla fall. Kyrkan kan inte lösa upp ett giltigt äktenskap. Det går inte. Men om någonting fattas där som gör äktenskapet ogiltigt, då kan man slå fast, okej, det här elementet fattas. Och därför säger vi, sakramentet har aldrig funnits. Och då kan man gifta om sig. Kärleken, det är ju inte att man ska känna, liksom att man ska längta sig inåt och säga, men hur mycket kärlek känner jag nu? Utan det är någonting som man gör. Liksom att det här verbet, det är någonting du gör. Mm. Att kärlek och att älska, det är det som det hänger på. Ja, men, och hur gör man det? Jo, men det gör man i det vi har tillsammans. Ja. Att jag vill dig väl och att jag är intresserad och att jag vill vara med dig. Och genom att vara med dig så förmera, det blir mer än någonting. Å ena sidan är du den jag känner allra bäst. Å andra sidan så jag brukar ju skämta och säga att du är min lilla enigma. Därför att det finns fortfarande alltid ett mysterium. Det här att men det finns saker som jag fortfarande inte vet om dig. Mm. Och det är ju spännande. Mm. Det är ju fantastiskt. Ja, var nyfiken på varandra. Mm. Det är delvis på att upptäcka nya sidor. Att intressera sig för dig. Göra saker tillsammans, men inte gå upp så mycket så att vi måste göra allting tillsammans. Nej. Det är viktigt att ha liksom sin egen yta också. Och sen Gud vill göra människan till partner i skapelse. Gud behöver människan för att skapa nya barn. Då genom äktenskapet, mannen och kvinna är Guds partner i skapelse, kan vi säga. Det här är en evig kärlek mellan mannen och kvinnan, som frukten som kommer sen. De ska leva, barnen kommer leva hela tiden, det eviga livet. Jag tror också det är väldigt viktigt att föräldrarna är bekräftande för barnet och liksom visar, är kärleksfulla. Ja, precis. Så att barnen känner att de inte behöver söka den här kärleken någon annanstans. Ja. Utan att de kan vara, ja men de kan finna den här kärleken hos sina föräldrar och i kyrkan. Och jag tror också att det är viktigt att föräldrarna ska liksom avspegla Guds kärlek till oss genom sin kärlek till sina barn. Att man förlåter och säger liksom att okej, det var inte bra det du gjorde, men du är alltid välkommen hem. Alltså, jag är din förälder, jag kommer alltid älska dig, jag kommer alltid förlåta dig. Mm. För det kommer också hjälpa barnen att kunna ha en bra relation till Gud. Det viktigaste som jag kan göra för mina barn, det är att älska dig. Därför att, och vice versa, för att då, det är det de vilar i, det är det de har sitt fundament i. Så att liksom det är klart att de någonstans kommer först utifrån att vi har behövt ta hand om dem. Mm. Men samtidigt så har det varit så att vi har alltid sagt till varandra att men du är viktigast. Mm. Barnen, absolut, jag skulle dö för dem, men det är dig jag sitter ihop med. De älskar varandra, ja. Och kärlek betyder att jag säger ja till hela paketet, om man får säga så. Alltså hela paketet, den här kvinnan, den här människan. Och det som ingår i paketet, det upptäcker man ibland senare. En del kan man redan, men en del är okänd för en. En annan del, kanske en mindre, får man aldrig veta. Men man säger ja till helheten. Och det är just kärlekens natur. Jag säger ja till helheten. Jag plockar inte. Du är min väg till Gud. Min väg till himlen och Gud har ett namn. Mm. Och naturligtvis Jesus, men att för mig är det också Magnus. Så.
och du och andra vägar till himlen för dig.